Palladium i Stockholm. I've got strong feelings about our band. I mean, I think that we're... Music is the end feeling. Yeah. We don't have any jobs or anything. You know, we just live for music, you know, 100%. 110%. 110%. Excuse me. Yeah, but we're very sexy. First of all, what's wrong with being sexy? Yeah, wrong with being sexy. We feel totally sexy on stage, of course. Yeah. I mean, that's why I take my shirt off all the time. Yeah. Well, as for sex itself, I can probably guarantee that we all enjoy it. I don't know. No, it's hard. I hate guys. I hate them. Together. I mean, at the same time. Try. Right. First up, we've got Mr. W.G. Steer. On guitar. Thorax Embalmer. Thorax Embalmer himself. Got Crazy K Owen here. And we've got Michael... I'm crazy, man. I'm not going to say anything bad about him because he gets upset about it. Just call him Duracell. He's happy. And you've got me, Jeff, basically. Jeff Warner. Who is Jeff on in your radio? Yeah. Your uncle too. Caracas. Och det är det bandet som har nästan turnerat mest. Det var det första bandet som var i USA och spelade. Första bandet som har gjort tre skivor, de släppte sin tredje nu precis för alldeles lite tag sedan. Och sen precis innan de gjorde den sista plattan så fick de med en svensk kille på gitarr faktiskt som spelade i Carnage förut. Som heter Michael Amott som kommer från Växjö. Jag som är Michael, jag är Växjöbo. Så om ni tittar, alla ni tittar i Växjö kan känna igen mig. Hej på er. I'm Ken, I'm the drummer Carcass, and I'm the definition of a metal. If it wasn't for death, you know, we wouldn't be where we are today. We wouldn't be where we are today, you know, in our, you know, making the millions that we are. I think our philosophy is like, instead of life after death, it's life before death, I reckon, don't you? Yeah, yeah, it could be. Yeah, definitely. Well for us anyway. Yeah. And to make as much money out of it as possible. There's no deep meaning behind the band, really. It's just like rock and roll, basically. Well, it is. It's that we're, you know, we're not stupid, naive kids singing about death, blah, blah, blah. We're responsible kids. Adults, yeah, responsible kids. As we like to think we're grown up. As you can see. And we sing about the things we do from a responsible point of view. Yeah. And if people take it too seriously at times. And, you know, we sing for grown ups, not for 13-year-old. Kids who want to go and kill cats. That's our only audience. Anyway. We can't pick and choose, but... Det finns ju ingen musik som är så livsbejakande som death metal. Trots de här texterna som handlar om döden och om att vända kors upp och ner och såna här saker. Så är det ju en death metal spelning med ett band, det är en glädjeyttring. Folk som dyker ut från scenen och stage-divar. Och det är inga så här konstiga ungar som lyssnar på death metal, utan det är vanliga kids alltså som lyssnar på det. Är man 15 år och vill lyssna på någonting som mamma och pappa inte gillar, då är ju death metal underbart att lyssna på. Hej, jag går på konsert utan att vara långhårig. Jag är glad ändå liksom. Tom på bärs. Blir det om, Rina? Allihop. Tom och Glamström. Man begraver när man har dött. Fascinerande. Det är inte bara att man äts upp av maskar när man är begravd. Eller att man äts. Det är ganska så kista. Maskan är liksom... Sen blir det blommor. När du äter sallad så kanske du äter... Ett liv.
vara mellan 4 människor. Det kan vara en tavla som man tycker är väldigt romantisk. Mellan människor och lik. Lasse och det var en nekrofil, Lasse. Precis. Det är romantik. 7. Det var bra. Det är sånt man får göra med 15 år. Inte inne. Det är sånt som hips håller på med. Va? Det är bara tjejer som håller på med sex. Säg inte det inte tjejer. Sex äckligt. Ja, fan. Ja, alltså, det är allting är väldigt intensivt. Man blir som tokig när man står på scen. Då adrenalinet flödar. Man tänker att nu jävlar. Så gott man skriker man och springer runt. Man blir jättesvettig. Men efteråt sen, när man är trött och svettig så tänker man att det var jättelugnt. Gud vad skönt det här. Nu är jag så jävla trött så nu kan jag inte gå och slå någon på käften. Death metal då, det är ju den här som har brutala sången. Det låter som så här, dödsrosslingar, själva sången. En ton det då är det bandet som har breddat vägen för death metal kan man säga. De gjorde ju en spelning nere på Hultsfred som var... Alla skrev att det var det bästa de har sett på de senaste 10 åren. Jag tycker det är väldigt, väldigt kul att spela. Ja, det är jävligt kul att spela. Vi tycker inte om att jobba. Ingen vill jobba. Nej, fan. Jag menar... Även om vi fick jobb så skulle vi inte jobba. För det är så... Vi är inte tamvägare. Vi vägrar göra något som tråkigt. Vi har alltid kul. Ja, vi har kul alltid. Hela tiden! Och vi gör... jobbar väldigt, väldigt tätt tillsammans. Det är 5 skittrevliga killar utifrån Skärholmen som jag räknar nästan som mina närmsta vänner. Och jag önskar dem all lycka i framtiden. Och jag vet att det kommer bli ett av de närmsta årens största band. So you wake up dead, an eye of vision to itself, rolling you in. Behold the life that perished, you're living again. There is no other god. Satan killed him. Satan. I världen som ni skulle vilja få en gratis sightseeing-tur på. Skogskyrkogården. Någon speciell anledning där? Ja, en kors är det. Det är så jävla bra. Tänk ner kyrkogården. Jag föredrar Katarina kyrkas kyrkogård. För Katarina brann ner. Vem skulle ni helst vilja göra en duett med? En duett med av Erika, Carola eller Lisa. Ni kan bara välja någon av dem. George Michael. Så jag kan sparka mina ben. Vem skulle ni vilja hamna med på en öde ö? Öster Malming. Någon speciell anledning? Ja, han är cool. Nej. Ett gäng med brudar. Yeah.
nästa gäster som tycker om den här drinken. Det ser lite konstigt. Och ja. Mjölkchoklad, ja. Smaka gärna och se vad ni tycker. Varsågod, Eva. Ah, det vet jag. Det tror att man får till gåshamiddagar i Skåne. Ja, det ser ut som någonting, som svartsoppa eller någonting. Ja, rödsoppa. Det är en stor ära för mig att få presentera nästa orkester som är Sveriges, i mitt tycke, absolut bästa band just nu. De har sålt över 200 000 plattor i Amerika och i hela världen, och de ska på Amerika-turné snart. Och det är bästa death metal-bandet som finns. Entombed! Ja! Jag önskar mig en bra dag imorgon. Jag önskar mig en bra dag.
för varmt och inte för kallt. Jag önskar ingen mer. Östen Warnerbring och En Tång. Årets kulthändelse. Det här är för mycket alltså. För er som missade den här drinken här. Då ska jag en gång till berätta vad det är för någonting. Det är till största delen oxblod. En Tångs specialdrink. Kan du komma ner till soffan här och hälsa på lite grann? Vågar ni? Ja, vad tyckte du, Gorm? Jag är blodig. Du har överlevt, lilla gubben, och överlevt. Jag är blodig. Det här tycker jag... Jag hoppas att det här satt ett frö till fortsatt musikalisk samverkan. Ja. Mellan generationerna. Hur kändes det, Östen? Jo, vi ska ut på en mindre turné nu ut i Åland. Kan du? Hade vi tänkt oss. Blir någon singel utav det här då? Ja, ni är en singel. Många. Ja. 75 000 hade vi tänkt oss. Östen, har du lärt dig sjunga på death metal-vis nu? Ja. Jag önskar er en bra dag imorgon. Jag önskar dig en bra dag imorgon. Det är ju vanlig skånska. Okej. Låt oss titta på lite andra människor som vi är väldigt syn om. Här kommer vår egen kulthändelse. Vår kultserie. Börjes magasin. Varsågoda.